Det var den första på dagen. Jag hade jobbat och var sliten. Nu skulle jag äntligen få slappna av, men jag hade förberett den. När jag hörde att någon skrek, jag och Aina har spanlen. Vi måste tagga härifrån och springa fort, fort, fort igenom hela staden. Ey, jag fattar ingenting, vad har jag gjort, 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 ey. För Babylon vill ha tag i mig. Jag springer när de jagar mig. Stod i vägen och det skadar dig. Jag säger aj, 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 aj. Jag hoppar över ögus när jag tar mig fram. Jag springer snabbare än blixten mellan lyktstolparna. Och jag är målmedveten, jag vet vart jag ska. När jag kommer fram till brorsan så blir allting bra. Men så...